Det handlar om dig och ditt välbefinnande. Vad är det värsta som du brottas med just nu? Nej, men det är sorgligt och jag är förbannad. Det går inte att vara 1,60 lång och väga som en fjällko. Liksom. Alltså jag måste återta garderoben hemma. Liksom. I och med att jag är en människa som jobbar på tv så är det ju ofrånkomligt att jag ser mig själv. Jag slås ju hela tiden av att för det första så känner jag mig inte riktigt så som jag ser ut. Jag är innerligt trött på detta. Nu så finns det bara en väg att gå, så då startar vi vågen. ...118 kilo stannar vågen på. Ja, det är ju bedrövligt. Jag blir förbannad faktiskt. Att släppa sitt liv så här långt är ganska så onödigt. Man spelar med hälsan som insats. Men nu får jag haka upp mig på dåtid. Jag är här för framtiden.